God morgon allesammans. Hoppas att ni har en underbar lördagsmorgon. Snart är det Lucia och när det är Lucia då äter vi massor med goda saker som innehåller saffran. Och jag har bjudit på så många härliga recept just med saffran. Men idag tänkte jag visa hur man gör saffransmunkar. I dem kommer vi också ha en härlig äppelkompott med vanilj. Och det är inte så svårt att göra saffransmunkar. Man gör själva degen, det får vila i lugn och ro. Sen fokuserar man på friteringen och den är väldigt enkel. Vi ska börja med själva degen. Och degen består ju då av vetemjöl. Så jag går i med lite grann först och sen lite rumstempererad mjölk. Det är för att jäsningen ska komma igång. Lite salt, vaniljsocker, ett ägg, saffran såklart. Lite socker, bakpulver har jag också för att man ska få lite mer skjuts i de här munkarna så de blir fluffiga och härliga. Jäst också och så lite rumstempererat smör. Så nu har jag delat upp degen i 60 grams bitar. Det tycker jag är lagom. Vill man ha ännu mindre munkar så självklart väg mindre bitar. Det blir lite härligare och man behöver inte känna att man äter en jättegigantisk munk. Så det vi kommer göra nu är att jag bara tar handen så här och rullar till det liksom. Så att jag får en fin och slät boll. Så där. Och platta lite. Sen kommer vi lägga ut de här på plåt med bakplåtspapper. Lite lättmjölat under. Och sen så kommer jag ha plastfolie på. Och sen en duk. Så att de här får jäsa i lugn och ro och liksom verkligen puffa till sig. Minst skulle jag nog säga 1,5 timme. Självklart beror ju på också hur varmt man har hemma. Men se till att låta dem jäsa ordentligt innan vi friterar dem. Underbart! Nu ska vi börja fritera. Och många är lite oroliga hemma att fritera, men det är inte så farligt. Tänk på bara att stänga av fläkten och ha ett lock i närheten. Ifall det börjar brinna så är det bara att lägga locket på. Jag kommer nu använda en hålslev, lägga på en munk i taget ner i frityroljan. Och sen friterar den ungefär i några minuter så att den får en sån där härlig gyllenbrun färg. Ta upp den, lägga den på hushållspapper så att det mesta av fettet rinner av. Och sen rullar den i socker och upp på ett serveringsfat. Så gör man som allihopa. Och sist då kommer vi fylla med äppelmosen som vi kokt själva också. Och receptet på det här det hittar ni som vanligt på köket.se. Prova det här nu hemma. Det är fantastiskt gott och superenkelt och jättepopulärt som adventsfika. Ha nu en underbar Lucia. Hej då!